Tack så mycket. God eftermiddag. Allesamman. Jag tyckte föregående talare var jättespännande. Eller hur? Och nu kommer jag upp i en mörk kavaj. En lätt blå skjorta och representerar kanske inte någon större mångfald. Liksom. Jag har dessutom en PowerPoint-presentation med 38 bilder. Men jag ska göra mitt bästa ändå för att matcha det här. Den presentationen jag tänker ge nu under ungefär 50 minuter är en cocktail av lite olika saker som jag och olika kollegor har hållit på med de sista åren. Dels så är det baserat på ett forskningsprojekt som vi har drivit i Lund som heter Kommunikativa organisationer. Som jag ska berätta mer om, lite resultat därifrån. Dels så är det en del idéer kring kommunikationstrender. Sånt som ni lever i på olika sätt och vis varje dag. Och en diskussion lite grann kring hur man kan hantera det här flödet av förändring som alla tycker sig leva i sedan ett par hundra år tillbaka förut. Men det kanske har accelererat de sista decennierna, det sägs så i alla fall. Och sen för det tredje, ett resonemang kring strategisk improvisation som någon slags lösning på alltihopa. Så när ni går härifrån så kan ni liksom känna att okej, om jag bara improviserar strategiskt så löser sig allt. Då är jag nöjd liksom. Det sista steget och fokus på strategisk improvisation utgår då från en bok som släpps på måndag. Osedvanligt lägligt att stå här idag med så många bokläsare. Och som jag har skrivit med Katarina Gensel Sandberg som är konsult. Så att det är det så kallade pop management bok det här. Men det ska jag komma in på så småningom. Jag kan varna för två saker. Först det är att jag pratar ett europeiskt språk som heter skånska. Och sådär. Det finns fler som gör det här, det vet jag. Men om det är någon som tycker jag pratar för fort eller för svårt, det är ett komplicerat språk där nere, så får ni hojta till. Och det andra är som sagt för att jag har 38 bilder som jag tror att jag kommer att hinna visa, men jag är tveksam till om jag verkligen gör det. Det brukar alltid vara så att jag har för många bilder och för lite tid. Och så pratar jag snabbare och snabbare och sådär. Det har varit samma sak i nästan 20 år. Så ni får se det som en ritual som jag sysslar med. Liksom. Medveten. Precis som sades här så är jag professor i strategisk kommunikation vid Lunds universitet. Men de sista 10 åren så har jag haft olika ledningsroller. Och sen i januari så är jag chef över forskning, samverkan och innovation vid Lunds universitet. Som omfattar det centrala stödsystemet för kommersialisering, fundraising, samverkan med både offentlig verksamhet och näringsliv. Samt forskarstöd och så. Och genom det jobbet som jag inte ska prata så mycket om här så har jag en hel del beröringspunkter med regioner, inte minst. Inte bara jag utan alla andra 7500 som jobbar på universitetet. Så jag träffar en del region- och landstingsmänniskor ibland. Och så. Nu känner ni att jag är legitim, eller hur? Så. Rubriken är Släpp kommunikatörerna loss, det är nya tider. Det här man säger att det är nya tider är inte särskilt professorsaktigt kan man säga. För det säger snarare konsulter alltid att det är nytt, nytt, nytt och sådär. Men jag tror ändå att det faktiskt är någon slags paradigmskifte. Och det tror jag ni vet mer än mig, ni som jobbar i praktiken och känner liksom att det är rätt utmanande just nu. Kommunikatörens roll i det här landskapet är ju rätt komplex. En gång i tiden så var ju målet att liksom vara en informatör som förmedlar information till en massa människor, har koll på kanalerna och sådär. Nu lever vi i en tid där de flesta av er tror jag gärna ser sig själv som facilitator, som coach och som strateg. Till och med den titeln finns ju nu för tiden. Den fanns ju inte förr på det sättet. Man tycker att kommunikation har en viktigare roll än någonsin. I vårt forskningsprojekt som involverar, för det pågår fortfarande och som jag har en viss koppling till, så ingår 11 organisationer som empiri, som det heter, som vi undersöker. Det är både stora företag som IKEA of Sweden, E.ON, Postnord och liknande, men även VGR som det heter, som Erik förkortade precis här någonstans. Västra Götalandsregionen. Som ni ju säkert alla känner till.
Det vi har gjort i det här projektet är en massa olika saker, men bland annat har vi gjort en jättestor enkätundersökning. Sånt gillar man som forskare. Liksom. Som gick ut till medarbetare och chefer och kommunikatörer i de här 11 organisationerna. Polisen ingick också, kan jag säga. Och resultatet har vi använt på det sättet att vi framförallt har fokuserat vad medarbetare och chefer tänker om kommunikation och om er. Och sådär. Det finns väldigt mycket forskning sedan tidigare, nationellt och internationellt, om vad ni tycker om saker och ting. Faktiskt. Och ni tycker att man ska sitta i ledningsgruppen och att man är strateg och att man ska etc. Men vi ville se lite grann på organisationen som helhet och så. Och vi har en massa resultat, men vissa kanske man kan lyfta upp här om man vill. De här 8000 respondenterna, 8000 som svarade, visar att en majoritet av chefer och medarbetare i 11 företag och offentliga organisationer anser att kommunikation, det står där, är en mycket viktig faktor för att organisationer ska nå sina affärsmål om ett företag eller verksamhetsmål, om man nu förstås är en offentlig organisation. Det är väl fantastiskt, eller hur? Kommunikation har aldrig ansetts mer betydelsefullt, och det här gäller liksom både chefer och medarbetare, i lite högre grad chefer av annan art än kommunikationschefer. Så känns väl härligt, eller hur? Kommunikation är viktigt liksom. Men problemet är att när vi frågar i samma undersökning om kommunikatörerna så blir resultatet lite annorlunda, för man kopplar inte riktigt ihop det här med kommunikation och kommunikatörer alltid. Och så. För man anser att kommunikatörernas uppdrag är ganska otydligt och inte så där självklart kopplat till det här med att kommunikation är så viktigt. Jag ska förklara lite grann mer varför. Man konstaterar då chefer och kommunikatörer, det gäller båda två i och för sig, anser att ledarskapskommunikation, kommunikation med medborgare är framförallt relevant för era verksamheter, och förändringskommunikation är viktigast för att nå verksamhetens mål. Så det är ju det vi borde syssla med då, eller hur? Men cheferna, när vi plockar ut dem och ser vad de tänker kring kommunikatörerna, så konstaterar de att det de är bäst på det är att jobba med kommunikationskanaler, medierelationer och att skriva och utforma texter. Så det är lite grann som det alltid har varit, kan man säga, någonstans. Så visionerna finns här någonstans och det finns säkert en resa att göra, men cheferna i de här 11 organisationerna, som inte representerar alla i Sverige men som ändå är rätt så stora och storslagna, är inte riktigt med på banan liksom. Kommunikatörerna själva, när man frågar vad de sysslar med då kan man ju tänka sig att ja, då lägger de förstås mycket tid på det som anses vara viktigt för att organisationen ska nå sina övergripande mål. Ledarskapskommunikation, förändringskommunikation och så va. Men det är inte riktigt sådär, utan man lägger mest tid på interna möten. Det är man inte ensam om, för det gör nog de flesta människor i stora organisationer. Gör ni också det, eller? Känns som det enda jag har gjort sista året förut, utan effekt. Externa webbplatser lägger man jättemycket tid på, men man rankar externa webbplatser som ganska oviktigt för kommunikationen i organisationen. Så, vilket är märkligt. Samt kommunikation med konsument, kund eller medborgare. Så där klickar det ju lite grann förstås. När det gäller trender i vår bransch så har det under rätt många år pratats om fokus på det här med ledarskapskommunikation. Ni vet, det kommunikativa ledarskapet har blivit ett mantra. Jag har en kollega som skrev en avhandling 2002, hon heter Charlotte Simonsson, som handlar om just kommunikativt ledarskap på Volvo personvagnar. Och sen har det här begreppet florerat runt på olika sätt och vis, och rätt många kommunikatörer och konsulter och liknande har då lagt sig an om att vi ska utbilda chefer. Eller hur? För de behöver utbildas i kommunikation liksom. När vi frågar i vår undersökning hur cheferna uppfattar sin egen kommunikativa förmåga, så tycker de att de är jätteduktiga. Faktiskt. De tycker de är kanon på kommunikation. Rätt igenom. Så det känns som att det där är fixat. Man tycker dessutom, om vi frågar medarbetarna som helhet, att den vertikala kommunikationen fungerar ganska bra i de här 11 organisationerna. Alltså kommunikation uppifrån och ner, om man säger så. Vilket låter lite omodernt. Men chef, ledarskap, medarbetare och så. Där finns givetvis problem, det finns i alla organisationer, men det är ändå någonting som man tycker är någorlunda okej.
Det man däremot lyfter fram som problematiskt och som då kan vara anslag för en ny trend hos er och alla era kollegor där ute, det är att jobba mer med horisontell kommunikation. Det vill säga kommunikation mellan enheter, funktioner på samma nivå i organisationen. Det som kallas för intern samverkan eller samordning av saker och ting internt då. Där tycker man att kommunikationen är mer bristfällig, så där kanske man ska lägga ännu mer fokus då, förstås. Känner ni igen er i det här resonemanget? Tycker ni att det verkar logiskt? Vi skrev en artikel, jag och mina fem kollegor i det här projektet, som heter då på engelska, för det är en internationell artikel, Is strategic communication too important for communication professionals? Så då, som slutsats av det här resultatet att kommunikation är jätteviktigt, men cheferna vill nu hålla på med det själv och kommunikatörerna är inte riktigt med på banan och så. Det låter ju lite pessimistiskt, men ni förstår resonemanget, va? Så vi har en resa att göra på det här fältet, kan man säga. När man tittar på er, pratar jag för fort förresten? Nej. Jag är för övrigt 46 år och fyller 47 ganska snart. Och när föregående talare berättade vad han hade för mål innan 30, så blev jag nästan besviken på mig själv. Jag vet inte vad jag hade för mål innan jag var 30. Så. En förebild där för mina barn, tror jag. Ska prata med dem om detta. Hur som helst, när man pratar om kommunikatörerna som ni alla tillhör på olika sätt och vis, så finns det en stor europeisk undersökning som heter European Communication Monitor. Kanske någon har besvarat någon gång, har ni det? Hopplöst många frågor. Jag är Sverige-representant för den här undersökningen. Den görs i 42 länder varje år. Och den är ytterst bristfällig om man kan någonting om statistik. Det är ett bekvämlighetsurval och sådär, så att det är inget bra. Men den ger lite indikationer på vad kommunikatörer i 42 europeiska länder tycker är viktigt och hur de tänker kring olika saker och ting. Och sedan flera år har man ställt frågor kring yrkesrollen också, förstås. Och då ser man rätt så tydligt, jag tror det här stämmer ganska väl överens med den bild som de flesta yrkesverksamma har av sin egen inriktning, liksom. Det är att man vill se sig själv som just en facilitator då. Det finns ju fyra olika roller, kan man säga. Där man frågar då i ditt dagliga arbete, hur mycket fokuserar du på supporting business goals genom att planera och genomföra kommunikation då? Så har man delat upp det här. Och då ser man att de flesta vill vara strategiska facilitatorer. Alltså man vill vara den här konsiglieringen i organisationen. Om ni har sett Gudfadern någon gång. Lite grann den här rådgivaren, den som står in till högsta ledningen och chefer och är med och får liksom allting att funka i organisationen, som har koll på allting. Vet vad opinionen tänker utanför organisationen, kunderna, medborgarna, känner alla i organisationen och liksom kan få allting att anpassa sig till varandra och sådär. En sån här systemmäklare liksom. Där vill man se sig själv. Och i viss mening också då som producent av information, för det är en jätteviktig roll i alla organisationer, förstås. Men som ni ser i vår undersökning så är inte riktigt verkligheten där än. Nu ska vi vara lite interaktiva, för det ska man vara i vår tid. Eller hur? Den här appen. Tänkte jag att ska skoja till det här så ni känner att ni aktiveras liksom. Det är första gången jag gör det här, men jag har bra hjälp här. Eller hur? Jag tänkte bara att en annan fråga är liksom lite framtidsorienterad. Sådär. Vad är den största utmaningen för kommunikatörerna i dagens organisation? Vad är den största utmaningen för er, liksom, som ni ser det? Och det hade ett bättre alternativ varit att det hade varit en öppen fråga, eller hur? Men jag tog fram fyra alternativ, så har ni någonting att välja på. Ett, att få en plats i ledningsgruppen. Två, att hantera alla digitala kanaler. Tre, att koppla samman verksamhetsstrategi med kommunikationsstrategi. Eller fyra, att hantera kriser. Har ni bara tre? Ja, då får ni ta de tre då. Det finns ju förstås fler, men det är i alla fall ett litet urval. Är ni klara? Du ser hur snabbt det går här. Ja, men titta.
80% tycker det att koppla samman verksamhetsstrategi med kommunikationsstrategi. Att hantera digitala kanaler på andra plats, att få plats i ledningsgruppen, 6%. Och så. Där stämmer väldigt väl överens, så det är bra med nästa bild som jag har här nämligen. För att man har frågat European Communication Monitor ungefär samma fråga, men den är lite mer komplex kring vad som är den största utmaningen för, om vi säger, strategisk kommunikation eller communication management i Europa då. Och det här är för ett par år sedan, när man då kan konstatera att det som ni svarade är det som de flesta av era kollegor svarar där ute i europeiska länder. Linking business strategy and communication, ungefär. Alltså den här förmågan att skapa integration mellan det ni sysslar med, kommunikationsprocesser och verksamhetens innersta verksamhet. Liksom. Och de verksamhetsstrategier som finns, att man ska vara en del av det. Det är den största utmaningen. Så. Det har det varit varje år i flera år i den här undersökningen. På andra plats hamnar ju detta. Jag är inte van med, så där är en sån skärm. Så jag tittar på olika ställen hela tiden. Jag kan inte se vad det står i för sig. Jag är ju inte 28 utan 46. Coping with the digital evolution of a social web. Alltså att hantera det här digitala landskapet och så. Det är också en stor fråga för många. Och för det tredje, building and maintaining trust och sådär. Förtroendeaspekten och så vidare. Hur som helst så ser man liksom att den här övergripande, väldigt starkt managementorienterade frågan kring att få ihop systemen mellan verksamhet och kommunikation är den största utmaningen. Hos er. I European Communication Monitor så har man även försökt att dra ihop alla olika svar i den här studien till någon slags kriterier för vad är en excellent kommunikationsavdelning. Som är betydligt mer avancerad än vad jag visar här. Men vad är det egentligen som utgör excellens inom ert fält eller vårt fält? Och så där? Vad är det som är typiskt för en kommunikationsavdelning som är exemplariskt bra? Och det vet ni säkert, för ni jobbar väl på kommunikationsavdelningar. Och så. Kanske inte alla i sig, men de flesta. Och för att summera det här väldigt kort så menar man då att det finns en tydlig koppling här så till vidare att excellenta kommunikationsavdelningar är tydligare kopplade till top management, till högsta ledningen och så där. Har en stark relation och så till den nivån. Är mer fokuserade på organizational listening som också har varit ett trendbegrepp sista åren i alla fall i forskningen då. Alltså man är väldigt duktiga på att bevaka, lyssna, hämta in information om saker och ting och analysera än andra. Och man är dessutom bättre på att mäta business impact eller verksamhetseffekt av kommunikation. Då inte bara på såna här output-nivå, alltså typ antal pressklipp eller hur många som är inne på webbplatsen, utan i nästa steg lite mer kvalitativt, vilken betydelse har kommunikationsinsatser för verksamhetens faktiska mål att de uppnås och så. Känner ni gärna här? Är det här ni är? Era avdelningar? Alla nickar. Och som helst, det var första delen av det här passet. Lite fokus på vad chef och medarbetare tänker. För att summera lite grann då att kommunikatörer har en rätt tydlig vision, en tydlig inriktning och det går framåt. Det visar det mesta. Men chefer, i viss mening medarbetare, är inte riktigt med på tåget och sådär. Man är rätt mycket fast i en gammal bild av informatörens roll och sådär. Och den här fokusfrågan kring att koppla ihop organisations- och verksamhetsstrategi med kommunikation är liksom den viktigaste för kommunikatörerna själva och så. Om man då breddar perspektivet och pratar om vad som händer runt omkring oss. Vi tänker oss, som föregående talare sa, att det är omgivningen som skapar saker och ting. Organisationer, individer. Så kan man ju fundera på vad som händer i vår kommunikativa omvärld och som då påverkar det vi sysslar med förstås. Eller hur? Det kanske inte är så enkelriktat så att det bara är omgivningen, utan även det ni gör påverkar förstås omgivningen. Men det är nog så att de flesta av oss är rätt mycket fast i de strukturer och förutsättningar som finns. Så lite kring kommunikationstrender tänkte jag där ute. Och det är sånt som jag tror ni känner igen och jag ska försöka att fördjupa det här lite grann. Då. Lite enkelt inledningsvis kan man konstatera att ska man vara riktigt klatschig så kan man säga att det är mycket gränsöverskridande idag. Eller hur?
inom de flesta kommunikationssektorer i alla fall. Det finns en gräns mellan samhälle och marknad som i alla fall i svenska kontexten har luckrats upp de sista decennierna genom avregleringar och så vidare, som gör att den här tydliga gränsen som fanns när jag pluggade en gång i tiden mellan någon slags samhällskommunikation och marknadskommunikation har blivit lite mer otydlig och sådär. För det andra så kan man prata om reklam och PR om man vill det, lite mer konkreta discipliner. Där vi säger att det finns inga reklambyråer kvar, man pratar om konsultsidan, det finns nästan bara kommunikationsbyråer. Kommunikation är det stora begreppet, alla sysslar med kommunikation, skapar gemensam mening liksom. Så även där har det blivit utmanat förstås. Pratar man om journalistik och liknande, som jag vet att ni ska komma in på lite senare i eftermiddag, kring mediehantering och sådär, så är det ju också en ganska obehaglig tendens kan man säga, om man ser den mörka sidan av det, så tillvida att journalistiken har blivit allt mer utmanad och svår att finansiera, medan det finns en ökande grad av desinformation i vårt samhälle. Och det finns förstås också en ökande grad av helt okej information där ute som inte kommer från professionella journalister. Men det som framförallt brukar lyftas fram, det är ju liksom den här utbredningen av gammal hederlig propaganda och sådär, faktiskt. Det finns en renässans för propaganda skulle jag vilja påstå. Vi är tillbaka på 1902 rent tidsmässigt när det gäller i alla fall utrikes- och säkerhetspolitik och kommunikation. En annan gräns som också blivit allt mer utmanad och det har tjatats om i rätt många år, det är mellan intern och extern kommunikation. Det har funnits en uppfattning i äldre organisationer att det går att skilja det här åt. Man kan kommunicera på ett sätt internt och på ett annat sätt externt. Och sådär. Så delar man upp det här. Vår tids organisationer har någon jämfört med glasburar någonstans. Alltså transparensen har ökat, informationsflödet har ökat. Så att det är rätt svårt att isolera kommunikation till en distinkt organisation. Utan allting flödar ganska fritt. Och sådär. Vilket innebär att man kan liksom inte dela upp det på samma enkla sätt som tidigare. Och sen för det femte så kan man säga att det finns en funktionsutmaning också här mellan olika delar i en organisation. Mellan, om man pratar ett företag, marknadsavdelningar, HR eller personal, management, kommunikation. Många av de här avdelningarna eller funktionerna i organisationer sysslar delvis med liknande frågor. Och, så där, och blir allt mer problematiska att fasthålla. Då. Lyfter vi upp det här ett steg och pratar samhällstrender och samhällstendenser så kan man vända sig till Sigmund Bauman som gick bort. Det är lite konstigt för något år sedan här. En storslagen polsk sociolog som lite förenklat pratade om solid society och liquid society. Om vi vissa kallar det här för det moderna versus det senmoderna samhället om man vill så. Och han förklarar lite förenklat här det solida, stabila samhället med någonting som var då, som i alla fall jag växte upp i, där det fanns en väldigt tydlig centralisering av funktioner och institutioner, en tydlig avgränsning mellan vem som gjorde vad till en mer flytande värld. Man pratar också om en modern värld som skapades genom väldigt mycket fokus på att skapa kontrollmekanismer. De finns i och för sig kvar kan tilläggas, men det fanns en annan möjlighet att begränsa, kontrollera och styra i the solid society. Man pratar också, kanske inte så uttalat, men om man kopplar det till andra forskare om det här idén kring långsiktighet, långsiktig planering, att man är rationell, analyserar, har planer och så. Som också blivit utmanat rätt kraftigt, vilket jag återkommer till strax. Och givetvis masskommunikation för vår del som förutsättning för allt det här. Ett budskap till många på en gång. Det var så allting startade, eller hur? Och nu lever vi i en tid som präglas av någonting helt annat förstås. Han pratade om liquid society som vår tids karaktärsdrag, flytande samhället. Som ju bland annat innebär att man som individ i den här kontexten som medborgare, konsument, kund eller vad man nu är för någonting upplever allt mer osäkerhet. Och så. Känner ni er osäkra? Ni kanske känner er trötta nu för nu har lunchen landat här. Klockan är precis 13:28 och då brukar jag precis det sätta in. Liksom. Eller hur? Ta ett djupt andetag. Jag blir grymt förelämpad om någon somnar. Liksom. Och så nu vet jag.
Hur som helst, osäkerhet som präglar vår tid. Den präglar i och för sig andra tider också, men om man pratar om den här perceptionen av saker och ting, att det blir väldigt jobbigt att leva för man ska välja så mycket mellan olika saker och ting. Det finns så mycket information om allting och det är ni som bidrar med det bland annat. Så fort man har ett problem eller att man ska bestämma sig för någonting så måste man googla loss och så får man 10 olika berättelser om allting och så vet man inte vad man ska bestämma sig för. Jättejobbigt, eller hur? Ni vet själv hur det är när man, om ens barn blir sjukt exempelvis, så går man in och googlar på alla de här sidorna kring vad det kan vara för någonting och det slutar med att man tror att ens barn är döende liksom. För att det är så många olika sjukdomar som ens barn kan ha för att det finns så mycket information om allting. Och så. Den här osäkerheten präglar i alla fall rätt mycket en senmodern människas liv och det är också den som faktiskt är en förutsättning för att ni har blivit så många. Eller hur? För en väldigt stark drivkraft bakom liksom, att kommunikationsbranschen har växt sig så stor är att organisationer vill skapa säkerhet, trygghet och legitimitet. Liksom. Och då tänker man sig att kommunikation är ju jätteviktigt. Man måste kommunicera, skapa en tydlig position hos kunder eller om det nu är hos medborgare där man måste ha förtroende. Och så. Så jag tror faktiskt att det är osäkerhet som är grunden till att ni är där allihopa. På lite sociologisk nivå. Och så. Hur som helst, fördjupad individualism och ökad reflexivitet pratar andra samhällsforskare också om. Det hänger ihop lite grann med detta. Alla är en individ, alla ska bestämma själv och skapa sitt eget livsprojekt. Medialisering över tid och rum, de har pratat om i många år, men nu lever vi i en tid där vi ständigt är uppkopplade. Ständigt har möjlighet att ta och hämta in information och skapa sig en bild av saker och ting på ett mobilt sätt, mobilitet. Och samtidigt ser man då har interpersonell kommunikation i realtid har blivit allt mer betydelsefull. Traditionella medier, ska jag inte prata så mycket om, men har ju försökt anpassa sig till de här trenderna och sysslar då med realtidsrapportering allt oftare, eller hur? Framförallt i samband med terrorattentat och liknande, där man ju rapporterar varenda minut eller kanske när ministrar avgår och sådär på sina sajter. Liksom. Det finns liksom ingen som helst tidsdistans längre, utan det går rätt ut och sådär. För kommunikatörer och hela vår bransch så är det förstås det här rätt utmanande och framförallt om man arbetar i en offentlig organisation tror jag. För där förväntas man följa offentliga principer kring att allting ska vara korrekt och det är rätt viktigt, eller hur? Vi kan inte syssla med vad som helst och det är vi inte särskilt snabba. Offentliga organisationer med vissa undantag inom vissa områden, typ polis och sådär, va, är ju inte riktigt byggda för att vara snabba. I alla fall inte den sektor som jag tror att många av oss representerar. Lunds universitet är inte snabbt, kan jag säga. Jag tror vi är de mest saktfärdiga på hela jordklotet. Liksom. Vi har också funnits i 350 år. Liksom. Där går det inte undan, kan jag säga. Hur som helst, det här flytande samhället tror jag är någonstans en förutsättning för hela vår bransch. Man måste ta hänsyn till detta när man resonerar kring vad man sysslar med och vad man bör syssla med. Ska vi vara lite mer hippa kan man köra sådana här punkter, för det ska man göra, har lärt mig. Lite mer trender i punktform, låter det bra? Man pratar om autokommunikation, det handlar inte om bilar förstås. Utan det handlar om en sån här genomsyrande trend som kan översättas till allt mer självrefererande kommunikation. Kopplat till personifikation och sådär. Någonstans att människor har ett behov och en förmåga att kommunicera allt mer om sig själv. Och det gör även organisationer och sådär. Man berättar om allt och sådär. Eller hur? I sociala medier, inte minst. Och ska man vara lite sarkastisk så kan man säga att Narcissus har återuppstått här. Man speglar sig själv till döds. Men ni vet själv på Instagram och alla de här. Där folk lägger ut vad de käkar till middag och barnen ser ut och hur bra man har det på sin semester. Och sådär. Där fanns ju inte liksom när jag växte upp 1942. Autokommunikation som begrepp är i alla fall ganska intressant. Det kommer från systemteori och sådär. Och det här självrefererandet är någonting som också påverkar vår bransch. Så tillvida att jag tror rätt många av er, rätt om jag har fel, arbetar mer och mer med att använda er av personer när ni kommunicerar. Och sådär. Gör ni det? Jag kan ta ett exempel från Helsingborgs stad som jag har varit rätt mycket i. Där stadsdirektören Palle Lundberg, som tidigare var i Botkyrka kommun tror jag. Han har ett eget Instagram-konto där han tar en bild på alla han träffar och skriver någonting personligt och sådär. Där han lägger ut liksom, berättar om sig själv. Han har bilder på sig själv när han är ute och joggar och sådär. Den typen av stadsdirektör tror inte jag fanns 1980. Eller? Nej, precis. Så jag tror att den här tendensen finns inte bara liksom på det privata planet och så,
Och jag säger inte att han är narcissist, för det är inte, han är väldigt trevlig. Men det är ett tecken i tiden. Man pratar om deltagarkultur, det känner ni igen, eller hur? Ingenting nytt. Kommer från innovationsområdet från början. Stora exemplet som alltid används inom företagsekonomi i alla fall, som jag känner till, är Lego. Håller ni på med Lego? Ni vet, Lego håller på att gå under, ligger i Billund. Han har varit på Legoland. Vad bra. Jag vet inte om vi kom in på det. Men Lego används hela tiden som exempel, för de var tidigt ute med detta. De bjöd in sina kunder och sina fans till att delta i produktionen av, eller produktutveckling. Och sådär. Och helt plötsligt så växte Lego till sig igen, och nu är de överallt liksom. Och jättedyra, tycker jag. Jag har 4 barn och mycket Lego. Deltagarkulturen i alla fall, det här begreppet har spritt sig överallt, och någonstans så tror jag att kommunikatörerna inte riktigt har hängt med på banan här. Eller hur? Vi försöker med olika tekniska kanaler, exempelvis appar och så, och försöka få med folk. Va? Men vi sitter ofta i organisationen ganska långt ifrån verksamhet och kanske de yttersta avnärmarna, medborgarna i ett fall. Och så, så det är inte helt lätt att få med liksom, människor i processen. Och så där. Men tendensen, eller trenden, känner ni igen. Detta är ett exempel från där jag bor. Känner ni till Findus? Det lades ju ner. Alltså. Man har varit i Bjuv någon gång. Är det någon som har varit i Bjuv här? Fantastiskt. Titta. Plockat ärtor kanske då. Det är det man gör. Det var något år sedan här. Man lade ner alltihopa. Det togs över av någon annan riskkapitalägare och sådär. Och ärtorna försvann med en rushande fart. Och det som är intressant ändå på talen här med deltagarkultur, det är att man kan se att det växer fram en ny typ av aktivism och sådär. Som ju också jag tror att en del av er kanske upplevt i samband med sjukhusnedläggningar och sånt här. Berätta mig om jag har fel. Jag kan ju inte ha ett fel så väl. Men jag kan tänka mig att det är samma tendens. Och det här gick ju väldigt snabbt när det gäller just Findus. För att bara någon dag efter här så var de över 10 000 liksom, som i alla fall gillade. Alltså slaktivism i och för sig det här, men de gillade i alla fall sidan och försökte väl att manifestera sitt missnöje och sådär. Så det kan gå jättesnabbt, och det här är någonting som vi måste kunna hantera och sådär. Och hur gör man det? Den frågan har fått många gånger, jag tror ni vet bättre än mig. Ska man gå in i de här diskussionerna? Ska man vara aktiv? Ska man vara tyst? Och sådär. Vad säger ni? Ni får berätta för mig sen till kaffet. Ett exempel på deltagarkultur i alla fall. Kollektiv intelligens som en tredje sån här tendens, också ett gammalt härligt begrepp. Det är lite grann baserat på det här med osäkerhet och hur människor skapar sig en bild av saker och ting. Helt enkelt hur man rent kognitivt till slut skapar mening förstås. Och då kan man se hur moderna människor gör, senmoderna människor i den flytande tiden. Jo, man googlar, man hämtar information från olika källor. I det bästa möjliga fallet så blir det här någonting väldigt bra liksom. Man kan ju skapa sig enormt mycket kunskap genom att samla in information från olika källor. Det är fantastiskt, eller hur? I det värsta scenariot så leder det till att man skapar sig en fullkomlig vanföreställning om världen, förstås. Om man bara utgår från Donald Trumps Twitterkonto liksom, och kanske någonting annat, så får man en märklig bild. Va? Men det finns i alla fall en positiv möjlighet kring detta när det gäller vårt område, samtidigt som det är ett problem, därför att man kan ju inte kontrollera de här processerna riktigt, eller hur? Hur kan man bli en sån aktör som är så pass legitim så att man faktiskt får ett genomslag? Det är den här processen när man får sitta och skapa mening liksom. Det är någonstans det vi vill, eller hur? Ett exempel på detta, är det många som är föräldrar här inne? Ja, bra. När man ska döpa sina barn, har ni gjort det? Det har gjort 4 gånger. Det är lika svårt varje gång. Det är inte som förr i tiden. Man satt och resonerade med släktingarna. Nu går man in på allt för föräldrar. Och så kollar man då namn, dop och namngivning. Där finns det länkar med 13 881 trådar och 138 695 svar. Läser man de här så får man liksom massa information om vad man kan ta för namn. Så det är typexempel på hur det funkar idag. Liksom. Jag tror inte alla läser igenom alla de här trådarna. Men det är liksom det här massiva informationsflödet. Och, så. Och detta är inte helt nytt, så det är säkert uppe i det dubbla idag. Osäkerhet har jag redan pratat om. Ska vi ta ett exempel på detta till. Är ni mycket ute och reser? Också jättejobbigt nu för tiden. När jag var liten åkte vi till Stockholm en gång. Jag var i Jugoslavien en gång. Varför sitt liksom. Nu för tiden så reser man över hela världen, i alla fall om man tillhör en vit välbeställd medelklass, och man kanske inte åker till Chad eller till Libyen och sådär, men går man in på UDs hemsida så blir man allmänt nervös liksom. För man kan inte åka någonstans längre. Det finns så mycket risk där ute någonstans, var man än åker. Man kan inte åka till Malmö heller faktiskt nu för tiden.
alla fall om man utgår från amerikanska ambassaden. Och Köpenhamn är jättefarligt, det vet ni också om. Gängskjutningar, Nörrebro, har det varit mycket i Köpenhamn? Håller på Västerbro, det är där sådana som vi hänger. Sådana här halvhipsters liksom. Hur som helst, det här med trenderna kan vi sedan koppla vidare till kommunikationsideal för att återkoppla lite grann till den första delen jag pratade om. Då. Vad är liksom idealet? Hur ska vi tänka kring detta? Vad ska vi drivas mot? Och då tror jag och många med mig, i alla fall i min lilla bransch, att den här drivkraften från samhällsförändringen är det som är det viktiga. Liksom, som vi måste spegla någonstans och hänga på. Och så. Det händer väldigt mycket på samhällsnivå som påverkar vår bransch. Jag har kommit in på en del av detta redan så jag ska inte upprepa det. Och någonstans så har det här lett till att det har kommit fram en massa nya modeller för hur man ska tänka och resonera. En del begrepp som agility management och co-creation är mycket på engelska och sådär, som dyker upp. Som alla kommer någonstans från ett behov av att hantera den här nya situationen. Och jag har då ett begrepp till som jag ska avsluta med sen, strategisk improvisation. Någonstans är utgångspunkten väldigt mycket för det resonemanget att vi har förstärkta aktörer där ute, synen på människor som mottagare i passé för många, många år sedan kanske. Men det lever fortfarande kvar tror jag någonstans i vår bransch när man kommunicerar, även om man kallar det för någonting annat. Då. Nu för tiden så exempelvis inom handelsområdet, nu jobbar inte vi med handel men jag har en del kollegor som gör det, pratar om kunniga kunder. Och så då. Är ni sådana? Jag menar att kunder är väldigt jobbiga idag, liksom. De kan jättemycket. Jag tror att jobbar man inom sjukvården så kan jag tänka mig att läkare tänker samma sak om alla patienter. Att de är allt mer pålästa och gör sina egna diagnoser. Och sådär. Brukar ni göra det? Har ni sett hur läkarna reagerar då? Liksom? De blir inte glada kan jag säga. Det förstår jag. Hur som helst, det här är en ny kontext vi befinner oss i. Vi hoppar den bilden. När det gäller utmaningar då, ner på organisationsnivå som vi alla befinner oss i så ser man då att den här förändrade världen, minskad auktoritetstro i någon mening, det kan väl säga diskuteras om den är minskad eller om den till och med ökar nu för tiden, ställer för ökade krav på organisationers kommunikation som ett ledningssystem. Jag tror då, och många med mig, att man ska se kommunikation som processer liksom, i en organisation och att man ska arbeta med att få ihop verksamhetsprocesser och kommunikationsprocesser. Det där vi ska finnas. Detta innebär också att man måste släppa loss er kommunikatörer lite grann. Och då kan jag kasta in en elfackla här kanske, men jag är lite så här tveksam till om man ska ha för mycket på central nivå. Liksom. Jag tycker man ska vara längst ut där det händer, liksom, där värde skapas. Och så där. Det är jag och Jan Karlsson, fast han är lite ute nu. Riv pyramiderna, ni vet det. Nu känner ni säkert igen det resonemanget, men jag tror liksom att ska man skapa riktigt mycket värde för organisation av kommunikation så måste man vara nära verksamheten, helst i verksamheten, bredvid de som producera saker och ting. Och så. Faktiskt. Ja, sociala medier minskar kontrollen har vi redan varit inne på. Den ökade snabbheten är ju upplevd, måste jag tillägga. Och ökade risken också, ökade osäkerheten. För man kan ju fundera på, är det mer osäkerhet idag? Är det mer snabbhet och sådär? Är det mer risk idag kring saker och ting? Och då tror jag många människor från andra discipliner skulle säga nej. Det var ju fan så mycket farligare att leva 1910 än vad det är idag. Liksom. Och det upplevdes som ganska snabbt på den tiden också. Och så där. Så, vet, därmed så tror jag att man ska tänka att människors upplevelse av saker och ting, det är så vi kommunikatörer och liknande folk funderar, va? Den har förändrats någonstans. Då. Förändringstakten kräver någon slags en ökad snabbhet i vår sektor då, och kommunikatörerna måste liksom rocka loss lite grann. Tror jag och en del andra då, faktiskt. Var lite mindre funktion, lite mer process och lite mer Zlatan. Liksom. Känner till Zlatan? Alltså kunna kicka boll. Liksom. När saker och ting händer så måste man vara på plan. Liksom. Man kan inte sitta som åskådare och sitta och planera saker och ting. Utan man måste liksom ut och in i processen. Och så. Det är ingen som blir irriterad när jag sa det. Ja, bra. Och det handlar förstås också på nästa nivå om organisering av kommunikationsverksamheter. Det kanske inte behöver gå in på så mycket nu, men någonstans så är det så att de här funktionsindelningarna vi har i våra gamla organisationer, de är ju rätt impotenta för många. Alltså. Min egen organisation, Lunds universitet, är ett typexempel på detta. Liksom. Där vi delar upp i funktioner och så blir det en massa konkurrens om vem som har hand om vilken fråga. Känner ni igen det här?
Är det er fråga, är det HR eller är det vi? Eller vem ska ha denna? Det är vi, för vi har tre personer avlönade till det. Hela det resonemanget måste ju någonstans utmanas. Liksom. Och det är lätt för mig att säga och väldigt svårt att göra. Det är jag fullkomligt medveten om. Och söka ett fokus på resultatorientering. Liksom. Jag pratade inledningsvis om det här med att man ska visa på outcome. Alltså vad leder det till egentligen det vi gör? Och där har vi en stor utmaning, för det finns liksom ingen riktigt bra metod för att visa på hur strategisk kommunikation bidrar till att de övergripande målen för organisationen nås. Men vi har ett arbete att göra där, och det finns många goda exempel kan man ändå säga. Avslutningsvis nu i alla fall, strategisk improvisation är också ett sånt här sätt att försöka hantera verkligheten. Som jag ska komma in på lite grann. Vi ska ställa en fråga först, tänkte jag. Är det okej? Okay? Vi ska vara lite deltagarorienterade här. Den första frågan, det är den där uppe. Etta eller tvåa, har ni det? Och detta handlar då inte så mycket om organisationen, det handlar om er själva. Så nu är jag terapeut liksom. Gillar du förändring eller gillar du inte förändring? Detta är ingen vetenskapligt ställd fråga kan jag tillägga. Den hade inte varit godkänd någonstans, men den är lite kul. Gillar du förändring eller gillar du inte förändring? Ska vi se hur förändringsglada ni är i det här rummet. Kan man få fram där, titta. Ja, men det är någon som inte är härligt, alltså, de som står upp och inte gillar förändring. För ibland är ju förändring negativ och så förstås. Men ni tycker ändå att förändring det är latcholajbans och så. Eller hur? Ja. Då går vi tillbaka till nästa fråga igen. Oj, ursäkta nu. Oj, hoppsan. Då tar vi en till fråga. Gillar seriösa planer etta eller gillar att agera snabbt? Och så kan vi se var vi hamnar. Kommer ingen fråga? Då ska vi se. Ja, men lite mer mixat här. Hur strategisk är du? Det var lite skämtsamt menat. Ja, rätt jämnt fördelat. 4 av 10 gillar seriösa planer. Ingen bra fråga egentligen. Oseriösa planer är ingen som gillar. Och sen för det andra då, gillar 60% att agera snabbt. Liksom. Det finns säkert de som tycker om både och, eller hur? Men ja, bra. Där för mig lite grann in på det här med strategisk improvisation. För det jag och Katarina Gensel-Sandberg då har gjort är att vi har skrivit en bok. Och det låter väldigt gammaldags, eller hur? Kanske gjort en app istället. Kring begreppet strategisk improvisation. Vi tror då, och Katarina är ju en praktiker av Guds nåde. Hon har jobbat med x antal organisationer i 35 år, tror jag. Är hon så gammal? Ja. Hur som helst, både offentlig och privat sektor och sett väldigt mycket vad som händer där ute. Och jag har ju mest suttit liksom och småforskat och hållit på med annat. Och vi har någonstans fått känslan av att det finns liksom en verklighet där ute som inte matchar den bilden som man förmedlar i offentligheten kring hur man ska agera och hur man ska tänka kring kommunikation och organisation. Liksom. När man väljer sig in i en praktisk vardag så upptäcker man ganska snabbt att den följer inte liksom den klassiska traditionella läroboksvarianten. Liksom. Kanske inte någon större överraskning, eller hur? Det man får lära sig är ju liksom att man ska följa den här klassiska cykeln. Liksom. Man ska först sätta sig ner och analysera och sen så ska man då göra en plan och ha lite möten och sen så ska man göra någonting och sen ska man utvärdera. Eller hur? Den här modellen gäller inte bara kommunikation, det gäller ju de flesta sådana här sektorer som vi liknar. Då. Och man ska vara långsiktig och man ska alltid fråga, vad är syftet med detta? Vilka målgrupper har vi? Man ska ta det lugnt, fundera och har man ingen policy, riktlinjer, plan, strategi så är man helt av banan. Liksom. Eller hur? Det är man inte seriös. Alltså. Det är det här i Chaparral, då är det Zlatan. Liksom. Och när vi har stött på och jobbat mycket med praktiker så känner vi att ja, men det stämmer inte det här, för det går inte till så där ute. Utan verkligheten är rätt kaotisk och det är någon slags balans mellan ordning och kaos. Och det här med långsiktiga strategier och planer matchar inte alls den här förändrade omvärlden som jag precis försökte ge en liten bild av. Och så vi har skrivit en bok som ser ut så här, som kommer ut nu. Det blir värsta säljaren här, men det är inte jag som är det, det är Katarina som är det faktiskt. Hon bloggar hela tiden om detta. Och
det vi har kommit fram till är liksom att vi måste få ett nytt mindset inom kommunikationsbranschen och sådär. Som innebär att vi inte bara tar inspiration ifrån traditionell organisationsteori, idéer om hur man ska göra i normala organisationer. Det här lite torra och tråkiga. Och så vi tänker att varför inte lyfta in lite idéer från exempelvis teatervärlden, från musikområdet, från militärteori faktiskt också, som inte är så jävla dum. Från politikens värld och sådär. För där är man nämligen enormt skicklig på det som föregående talare pratar om. Den är effektiv kommunikation. Så. Eller hur? Faktiskt. Så vi tänker istället för att hålla oss till de här traditionella områdena som vi kanske behärskar och sådär, så går vi ut och snackar lite grann med skådespelare och andra som man förväntar sig är ganska skickliga på det här med just improvisation och sådär. Men vår tänk bygger inte på att man ska vara improvisatör i den mer slarviga betydelsen då, som folk tänker sig att man bara hittar på saker och ting. Men för improvisation handlar ju inte om det när man fördjupar sig i detta, utan det handlar om att man faktiskt har en förmåga liksom att inom ett visst ramverk med vissa förutsättningar göra någonting som är väldigt vettigt. Liksom. Med tanke på den snabbheten som sker i organisationer så måste man reagera ganska instinktivt. Vad bok heter du nu och inte då, eller hur? Den kommer sen. Det är nästa bok. Nej, vad ska jag? Men nu, och vi tänker oss att man ska försöka få ihop det här tänket kring att ja, man behöver givetvis ett strategiskt förhållningssätt. Man behöver planer, vi säger ingenting annat. Men man kanske ska förhålla sig till planerna på ett annorlunda sätt. Man kanske ska försöka öva sin kompetens och sin förmåga på ett annat sätt så att man faktiskt skapar mer värde för sin organisation och sådär. Någonstans. Så att definiera det här, en situationsanpassad tolkning av den givna ramen. Det finns ett ramverk, det finns en verksamhetsstrategi. Det finns någonting som begränsar det man gör förstås, och det måste man förhålla sig till. Men man kan ändå liksom hitta på rätt mycket inom den ramen som inte är så linjestyrt. Liksom. Vi har då pratat, eller framförallt Katarina har pratat med 18 improvisatörer som vi då valde ut. Personer som är erfarna, seniorer, har lång erfarenhet och som vi då tänkte oss att de är rätt skickliga på det här med att agera i ett nu och få igenom och skapa värde på olika sätt och vis genom kommunikation. Hur tänker de kring detta? Liksom? De flesta av dem här har ju sagt, och nästan alla då, att det här vi känner igen, det här, det är ju så vi jobbar. Liksom. Det är så det går till, men det står inte nedskrivet. Liksom. Så hjälpte vi dem med det. Det vi ser då som mönster hos de här människorna, det är ju rätt mycket liknande idéer som jag ska försöka sammanfatta lite kort. Man kan säga att alla de här personerna, en del av dem är kommunikationschefer och motsvarande kommunikationsdirektörer och sådär, präglas rätt mycket av ett starkt verksamhetsfokus. Det är det som är huvudfokus. Och sen kommer liksom kommunikation in som ett perspektiv. Då. Man har basen i ett verksamhetsfokus, ett övergripande perspektiv. Då. Och man har också kunskap och erfarenhet av verksamheter och sådär. Man älskar förändring, på tal om den här frågan, säger man någonstans. Man måste liksom gilla förändring, menar då de här 18 personerna, för att det här ska funka. Man måste liksom verkligen värna om förändringsprocesser och sådär. Och tycka att det är kul. Liksom. För annars blir det jättejobbigt. Det här. Man är modig någonstans. Flera av dem har uttryckt exempelvis att när man sitter i en ledningsgrupp, gör det? Någon, ja. Det brukar vara rätt toftiga tillställningar, eller hur? I alla fall hos mig. Det är jag som leder dem, det är så tråkigt. Men om man sitter där som kommunikationsansvarig då, och det har jag varit med om i flera sammanhang, så kan man tänka sig att den klassiska rollen är att representera sin funktion. Och så säger man bara då, på tal om, ja, ur ett kommunikationsperspektiv så kanske man ska tänka på det. Det är ju jättebra, va? De här improvisatörerna gör inte riktigt så, utan de går in och tar befälet. Va? Och vilken fråga det än är, så bara hoppar man rätt in och slår fast saker och ting. Man är modig liksom, och tror och har säkert rätt till det också, att kommunikationsperspektivet är ju egentligen ett verksamhetsperspektiv. Så man är inte tyst, utan man är, och man är inte aggressiv, men man är på bettet. Klockan går. Från förankring till förtroende. Någon av dem pratar om Frankenstein. Det är ett rätt bra begrepp tycker jag.
som ungefär Frankenstein. Det vill säga att det finns en tendens, och det kanske också är lite svenskt, och vi ska vara helt ärliga, det är att man måste förankra, förankra, förankra. Och det är ju helt sant någonstans. Det är jätteviktigt förstås att man ska förankra och få liksom delaktighet i beslut och saker och ting som händer. Men ibland så spiller det här över totalt. Liksom. Och man lägger så mycket tid på förankring så det blir liksom ingen action av. Och sådär. Så man menar lite grann att ibland måste man bara köra på. Liksom. Nu förenklar jag lite grann. Från panelhöna, man måste skapa sig ett förtroende förstås för att kunna göra det här. Från panelhöna till ledare. Man är inte den här passiva personen utan man är en person som tar befälet som jag sa tidigare. Från långa styrdokument till korta strategier. Jättelånga strategier som tar 6 veckor att göra. Ja, inte så jätteeffektiva. Ibland behövs de kanske. Men desto bättre med korta, rappa styrdokument som givetvis är viktiga för att man ska få styrsel på sin organisation. Men det är de som har större betydelse än de här jättelångsiktiga strategierna. Från ensamvarig till team, de pratar också mer om att man måste arbeta i en grupp förstås, ganska självklart. Men kommunikatören som en isolerad funktion i organisationen har väldigt, väldigt svårt att skapa värde. Utan man måste jobba med andra, på tal om horisontell kommunikation. Från plikt till kall, någonstans att man har en upplevelse av att man verkligen brinner för sina frågor och brinner för kommunikationsfrågorna är helt avgörande. Lite kort. Från skrivbord till relationer och nätverk, lite grann det vi var inne på tidigare. Lämna liksom direktionskontoret, det heter det inte nu längre, det heter 1953. Och ut liksom, bland medarbetare, ut bland kunder, medborgare. Liksom var nära där värde skapas. Liksom. Skapa relationer, nätverk och sådär. Och från kommunikationstjat till att visa på konsekvenser. Det vill säga inte det här snacket om syfte och målgrupper som vi har kört 1982, utan mera fokus på konsekvensbeskrivningar. Liksom. Om ni fattar det här beslutet kommer det reda till detta. Liksom. I ett ledningssammanhang. Detta var lite korta och rappa exempel. Vi ska hoppa den bilden. Det vi pratar om avslutningsvis är att man måste hitta en balans här. Strategisk improvisation innebär inte att man som sagt var fullkomligt struntar i planering och strategiskt arbete, men att man försöker att agera lite friare inom det ramverk som finns för att skapa maximalt värde av kommunikation. Och då är det olika situationer. Det finns situationer som kräver väldigt mycket mer av ordning och reda. Liksom. Och man kan någonstans inför varje situation sitta och ratta på den här. Det kommer ingen att göra för det finns i boken. Men att resonera lite grann kring dels sin egen position som individ men också organisationsperspektivet här. När behöver vi liksom tänka lite annorlunda här? Om man tänker sig att ett traditionellt kommunikationsperspektiv som jag en gång i tiden fick lära mig hur man skulle arbeta med de här frågorna är väldigt starkt förankrat i vänster sida här. Planer, ordning, kontroll, göra själv, vara superrationell, mycket erfarenhet förstås betydelsefullt, linjärt, tänk i grunden, målstyrt, stödjande, one way liksom. Det finns en lösning, en metod, den kör vi på. Lite mer åt andra hållet, mer improvisationstänk, mer kaos, acceptera kaos och agera i ett kaos. Mer att agera på sin impuls. Det kanske låter lite halvfarligt, men vi ska inte överdriva det här. Men någonstans att man vågar vara lite mer den som lobbar iväg bollen. Liksom. Alltså jag är ingen fotbollsmänniska, jag får prata fotbollstermer för, men det bara blev så. Det finns säkert bättre exempel på detta. Involvera andra. Mer emotionell, mer känslomässigt fokus, mer nyskapande, ett helhetsperspektiv, visionsstyrt, drivande, mer Zlatan. Tack för mig.